Mikko, ni har precis haft förmiddagsvärmning här. Hur känns det efter värmningen? Ja, det känns helt okej. Lite mycket pigg och bra träning faktiskt, så helt okej. Ja, hur är läget i laget så här efter uppehållet? Ja, vi har fortfarande mycket skador, men vi får 4 serier och 3 backpar på matchen, så det borde räcka. Mm. Vad har ni gjort under det här uppehållet då? Hur har träningen sett ut? Ja, vi har tränat ganska mycket och hårt förra måndag, onsdag. Och lite vila sen och sen träning i söndag, så sen är det helt okej och fått lite vila, så det är bra. Mm. Möter ni Skellefteå för andra matchen i rad, vad minns du av förra matchen? Ja, mycket fram och tillbaka och mycket mål och kanske båda lag spelar lite dåligt defensivt, men hoppningsvis är lite tajtare nu. Mm. Vad tror du om matchen ikväll då? Ja. Som jag sagt, lite tajtare kanske, hoppningsvis lite mindre, inte så många mål, men hoppningsvis tajt match och vi vinner. Mm. Viktiga är de här matcherna tycker du? Ja, jätteviktigt. Speciellt när vi har lite kort om folk, så det måste vara liksom pigga och pigg i skallen också, liksom, att vi är fräscha och spelar bra även om vi har många borter. Skellefteå är ju starka på hemmaplan. Är de annorlunda att möta där uppe jämfört med här? Ja, jag har inte spelat nu den här säsongen mot dem i Skellefteå, men de har bra stöd från publik och mycket bra lag, så kanske de vågar lite mer, ännu mer i hemmaplan. Så det måste vara redo och alerta från början. Mm. Känns det själv i kroppen? Ja, helt okej. Okay. Bättre och bättre hela tiden. Nej, men det känns bra. Riktigt kul att få vara med. Hur har du varit att träna med A-laget här under en tid då? Det var tuff träning nu under uppehållet, så, men det var kul att bara vara med och kriga så. Mm. Mycket skridskor. Ja, för de som inte vet vem det är, berätta vem är du? Jag är en ytterforward. Jag spelar i J20 då. Och jag är ytterforward, resta teknisk. Brukar jag lite mål också. Mm. Men vad tror du om möjligheterna mot Skellefteå ikväll då? Nej, men de är väl bra. Det är 2 riktigt bra lag som möts, så ja, det var en riktigt stor chans. Mm. Hur kommer det kännas när du kliver på isen ikväll tror du? Kommer ju vara nervöst, men kul. Se möjligheterna. Ja. Mm. Då ska vi lycka till kvällens match. Tack så mycket.